Dagens seminarium handlar framförallt om anhörigas situation. Hur anhöriga påverkas när man inte får tillräckliga insatser, tillräckligt stöd enligt LSS. Men innan vi kommer in på själva ämnet, så låt oss titta på en kort film. Alltså LSS är ju verkligen en form av frigörelse för samtliga. Frigörelse för mig som förälder, för syskon och framförallt för barnet. LSS är en jätteviktig lag. För min dotter har det gjort jättestor skillnad. LSS har inneburit att hon har fått tillfälle att vara en egen person. En person som inte är beroende av mamma och pappa. Hon fick korttidsvistelse, vilket gjorde att hon kunde tillbringa helgerna en helg i månaden med att göra saker som hon ville, som inte mamma och pappa behövde vara med på. Och när LSS kom 1994, då var min bror en av de första som fick en insats. Och han fick då personlig assistans. Och det betydde mycket för honom, men det betydde väldigt mycket för oss som anhöriga. Vi fick helt plötsligt ett liv. Så när LSS demonteras ner så innebär det att det inte bara är personerna som får LSS insatser som drabbas, utan det är vi anhöriga också. Eller jag har varit sjukskriven för utmattning vid tre tillfällen. Och jag märker ju att det går ju aldrig att bli återställd ifrån det. Man är ju alltid nära till den här utmattningen i det vardagliga livet för att man inte har den avlastning som behövs. Att det är ofta kvinnor eller mammor som blir sjukskrivna för utmattning för att rent ekonomiskt så kanske det gynnar mer att det är mamman som vabbar än pappan då inkomsten är högre. Så det är ju en ond spiral, absolut. Och jag tror att alla familjer som har anhöriga med funktionsnedsättning drabbas på ett eller annat sätt, både av utmattning, psykisk ohälsa, isolering och sämre ekonomi. Vilken typ av ersättning ska man som förälder ansöka om när man har ett barn som är lite äldre, som i mitt fall då, en son som är tonåring, han fyller 14 i år. Han är för gammal för att omfattas av föräldrapenning. Och då ställer jag mig frågande till vilken typ av ersättning för arbetsförlust man som förälder ska ansöka om när man skolar in sitt barn på korttidsvistelse till exempel. Eller om man behöver följa med sitt barn på inskolning på ett läger som då är beviljat och beslutat av LSS. Vissa barn kan behöva sina föräldrars stöd i en inskolning på läger. Det är en ny miljö, ny plats, helt ny personal, och även om det är i avlastande syfte eller rekreationssyfte så är det här barn som ofta har väldigt svårt att anpassa sig till nya situationer. Vi anhöriga tvingas alltså till obetald assistans i situationer där andra barn utan funktionshinder kanske klarar sig utan en vuxen eller förälder. Och där behöver vi ta semester, vilket jag tycker är en fråga om diskriminering. Om det är någonting jag vill skicka med till andra föräldrar så är det väl att ibland kan man känna att man är så ensam i sina känslor och i den här kampen. Men att man faktiskt inte är det. Vi är så många som sitter i samma båt, går igenom samma kamp. Och det handlar väl bara om att våga sträcka ut en hand och söka stöd hos någon annan som förstår. För min del är det inte mitt barn som är kampen, utan det är verkligen kamp om att få rätt till eller få hans insats och hans rättigheter tillgodosedda. Det är där kampen ligger.
Och det tror jag att man behöver ha med sig. Ja, på filmen så såg ni och hörde några av våra medlemmar i FUB. Vi är ju en intresseorganisation som arbetar för personer som har IF och för deras anhöriga. Att de ska få rätt att leva som alla andra. FUB, vi har 25 000 medlemmar. Vi har drygt 150 lokalföreningar över landet. Vi har åstadkommit och medverkat till stora förändringar i Sverige historiskt. Men nu känns det ju som vi behövs mer än någonsin. För vi har en bra lagstiftning i LSS. Den är alldeles utmärkt. Men nu har vi sett under flera år, många år, att kommunerna omtolkar LSS. Vi ser att personer som för några år sedan självklart hade fått stöd och insatser, hade fått hjälp med en bostad, hade fått en kontaktperson, ja, överhuvudtaget alla insatser, att idag får man avslag på dem. Och vi ser också att personer som har haft insatser enligt LSS under lång tid får neddragna insatser, inte får de insatser de har haft tidigare. Så att vi behövs inom FUB verkligen för att bevaka detta, men också kämpa för att man ska återupprätta LSS. Det gör vi alltid, men vi trycker på lite extra i år när LSS skulle 30 år. Men tillbaka till innehållet till det här seminariet. Idag ska vi framförallt prata om anhörigperspektivet. Hur vi som är anhöriga till en person med IF, hur vi påverkas när insatserna uteblir. Och vi ska få lyssna på Mona Pihl och Maria Ahlqvist från Nationellt kompetenscentrum för anhöriga. De håller i det här seminariet och föredragen idag. Så varmt välkomna Mona och Maria. Innan ni startar ska jag också säga, har ni frågor? Något som ni vill att Mona och Maria ska utveckla, att de ska ta upp eller svara på, så skriv ner det i frågor och svar. Så ska vi på slutet av seminariet ägna lite tid åt att försöka svara på de frågorna. Men nu är ordet ert. Välkomna, varsågod. Tack så hemskt mycket och tusen tack för den här inbjudan och att vi från Nationellt kompetenscentrum anhöriga vara med i FUBs webbinarieserie om anledning av att LSS blir 30 år i år. Det känns ju väldigt angeläget för oss att vara det eftersom LSS påverkar och betydelse jättemycket i stor omfattning även för anhöriga. Och det visade ju inte minst filmen som vi såg. Så att det är redan sagt mycket av de här föräldrarna faktiskt som vi också känner igen. Jag heter Maria Ahlqvist och jag jobbar som möjliggörare och praktiker på Nationellt kompetenscentrum anhöriga. Och är till yrket socionom. Och sen är min kollega med också. Varsågod Mona, presentera dig. Jag heter Mona Pihl och är då kollega med Maria. Är sjuksköterska i professionen. Jobbar också som det på habiliteringens medicinska enhet i Region Uppsala. Så jag delar min tjänst. Ja, precis. Och Anders nämnde sen till det här seminariet, och det var ju någonting som ni efterfrågade från oss, hur anhöriga påverkas när då barnet inte får, eller familjen får det stöd man är i behov av. Och det ska vi försöka bena i på lite olika sätt. Vi tänkte den här timman, knappa timman så här, att vi ska berätta det vi vet om anhöriga situation och om vilket stöd anhöriga behöver. Och det gör vi, innehållet i det kommer från forskning och rapporter och studier. Och vi har skrivit källor vid vissa bilder. Om man är intresserad av att veta exakt var det kommer ifrån så får man gärna höra av sig till oss i efterhand. Så kan vi dela det. Men sen kommer vi också ta upp våra egna erfarenheter av att ha mött anhöriga. Både inom ramen för NKA men också inom hela vår yrkesliv. För både Mona och jag har arbetat under många år med familjer som har barn med funktionsnedsättning. Så där kommer våra egna liksom, empiriska erfarenheter som vi tänkte dela med er.
Sen vill vi också gärna ha lite reflektioner och då är det frågor och svar som gäller som ni får liksom skriva in och så ska vi fånga upp det här tillsammans med hjälp av Eva som är lite moderator för dem. Så tänkte vi oss den här stunden tillsammans. Det kan ju hända att några av er känner till vem vi är, men för säkerhetens skull så tänker jag ta några bara rader och ord om oss, Nationellt kompetenscentrum anhöriga. Vi vänder oss till alla anhöriga, oberoende av den närstående personens sjukdom, ålder, diagnos eller funktionsnedsättning. Så det är ett ganska vitt anhörigbegrepp och det använder vi och det använder man i den nya nationella anhörigstrategin och man använder det också i socialtjänstlagen. Vilket innebär att man kan vara anhörig till exempel om man är förälder till ett barn med intellektuell funktionsnedsättning oavsett ålder på barnet. Man kan också vara partner till en person som har en sjukdom som man behöver stötta lite extra. Eller att man själv är barn och har en förälder som är sjuk. Eller man behöver inte heller vara familj eller släkt. Det kan också vara så att man har en god vän som inte mår bra. Så det här anhörigbegreppet är vitt och brett. Och man kan definiera själv om man tycker att man liksom ingår i målgruppen så att säga. Så vi vänder oss till alla anhöriga. Och vi har ett uppdrag från regeringen och det har vi haft sedan 2008. Och FUB sitter med som representant i vår styrgrupp. Vi är ett expertstöd till kommuner, regioner och enskilda utförare. Till exempel intresseorganisationer som FUB. Men också enskilda utförare som har andra tjänster inom verksamhet inom LSS till exempel. Och det handlar då om anhöriga, anhörigskap och vilket stöd anhöriga behöver. Sen bedriver vi en del forskning inom ramen för Linnéuniversitetet. Så vi är liksom en länk mellan forskning och praktik där Mona och jag är praktiker men vi har också kollegor som är forskare. Sen har vi lite också internationellt samarbete där vi är en nationell kontaktpunkt i Sverige då. Sen har vi ett uppdrag att utveckla digitalt stöd till anhöriga och vi utför väldigt mycket stöd till anhöriga digitalt. För att NKA har också ett särskilt uppdrag och det är att vara ett kunskapsstöd för enskilda anhöriga till personer med flerfunktionsnedsättning. Och det är bakgrunden till detta uppdrag. Det är en rapport som FUB skrev som hette en förstudie rättare sagt till mångas nytta som tog upp behovet av ett kunskapscenter för frågor om personer då som har omfattande funktionsnedsättningar. Så det är där som Mona och jag jobbar inom detta särskilda uppdraget då. Så det här var lite om NKA. Vi har en hemsida som heter anhöriga.se och där finns i princip allt det vi gör. Kunskapsöversikter, forskning, vi har också webbinarier, webbutbildningar och så vidare. Så om ni inte har varit inne på den så får ni gärna botanisera på den sidan. Då ska vi se här då, vad vet vi om anhöriga generellt idag? Jo, vi vet att det finns 1,3 miljoner vuxna anhöriga i Sverige utifrån den här definitionen som jag nämnde förut då. 1,3 miljoner vuxna anhöriga. Och 900 000 av de här anhöriga är yrkesverksamma och här tänker vi att i den här gruppen återfinns ju många föräldrar då till barn med olika former av funktionsnedsättningar. Och inom den här gruppen då 900 000 så är medelåldern knappt 50 år, 48,6 år. En liten majoritet på kvinnor, 56,1% är kvinnor av de här yrkesverksamma anhöriga. 25% vårdade, om man säger så, sitt barn. Det är lite stolpig kanske formulering, men här är också då, återfinns ju då föräldrar som har barn med funktionsnedsättning bland annat. Så 25%. 40% av de här 900 000 gav vård eller gav omsorg till den här närstående dagligen. Och 11% gav vård mer än 130 timmar i veckan. Och en vecka har ju 168 timmar, så det är ju i princip varje dag och nästan dygnet runt, så att säga. Ja, att vara anhörig, brukar vi säga, påverkar hela ens liv, hela ens tillvaro. Inte jämnt och inte på alla sätt samtidigt. Men aspekter av de här olika delarna som jag ska strax gå igenom liksom finns med i anhörigskapet.
Och här kan det ju vara många gånger så att föräldrar liksom ingår ju också i den här bilden av att vara anhörig då. Även om man är förälder till ett litet barn kan man ibland ha svårt att ta till sig det här begreppet anhörig. Men jämställ det med förälder då till barn med funktionsnedsättning. Och vi tänker att den här blomman som vi kallar den kan ge en igenkänning för anhöriga. Att ja, så här har jag det ibland. Som sagt, inte alltid och inte liksom på alla sätt samtidigt, men ibland. Och vi tycker också det är viktigt att berätta om detta för er som är beslutsfattare, myndighetsutövare. För att få en bild av att så här kan det vara att ha ett anhörigskap. Så att man ser hela bilden av familjen. Och även för personal som möter barnen och familjerna i verkställda beslut. Jag ser så att jag ser hela blomman här. Så där. Så om vi går lite medsols här då och tittar på de här kronbladen. Högst upp står att man påverkar socialt. Vilket vi vet att många föräldrar kan känna att man inte riktigt kanske kan göra allt det där som man önskar. Gå på de fritidsaktiviteterna man brukade göra. Eller att man inte riktigt kan lämna hemmet. Vi vet att ekonomin påverkas. Och det har ju lite ihop med arbetslivet då. Att man kanske behöver gå ner i arbetstid, vilket många gör. Och ens karriärmöjligheter kan också försämras för att man kanske stannar kvar hos en arbetsgivare då där det funkar, men man söker inte nya jobb och så. Och när man är anhörig till en vuxen person så är det ju många gånger så att man också skjuter till ekonomiskt till den här personen som har en funktionsnedsättning eller sjuk. För dens ekonomi är ju inte den bästa. Så det kan också påverka den anhörige då ekonomiskt. Ja, relationer kan ju påverkas både mellan mig som anhörig och den närstående, men också liksom i familjen, att det påverkar ens relationer på olika sätt. Känslomässigt tycker jag är väldigt tydligt att föräldraskapet, att man påverkas. Eftersom om ens barn inte mår bra, då mår man som förälder inte bra heller, är mångas upplevelser. Det går liksom rakt in i en. Existentiella frågor kan många börja fundera kring. Så här blir vårat liv. Hur ska det bli i framtiden? Vad händer med de här drömmarna jag hade? Går de att förverkliga? Hur blir det sen? Så många stora livsfrågor som många andra kanske inte behöver fundera så mycket på. Och hälsan påverkas också. Både den fysiska och den psykiska hälsan. Det togs ju också upp i den här filmen med sjukskrivningar och utmattningsdepressioner och så. Att hälsan påverkas, och det vet vi också att så är det. Och det här som sagt kan ju vara en ganska tung bild. Jag vill återigen säga att anhörigskap är ju, det här påverkar inte hela tiden och inte liksom på alla de här sätten samtidigt. Och det är ju också naturligtvis väldigt fantastiskt och fint och positivt att vara förälder till ett barn med funktionsnedsättning. Det behöver vi inte problematisera så mycket omkring. Så därför nämner vi inte så mycket om det här. Men det finns ju naturligtvis där också. Och eftersom det ser ut så här då. Så blir det ju också att det blir konsekvenser på samhällsnivå. Med tanke på hälsan då hos de yrkesverksamma anhöriga, att det blir ökade vård- och omsorgskostnader för anhöriga och minskade skatteintäkter och ojämlika livsvillkor. Och det är därför också som anhörigas situation är en hälsofråga, folkhälsofråga, som man behöver titta på lite olika sätt. Det här webbinariet har ju titeln hur anhöriga påverkas när familjen inte får det stöd man behöver. Och då kanske du hänger med här, Maria, och byter bild. För vi skulle vilja ägna några minuter också till att prata om vad menar vi med stöd. Och vi tänker att stöd kan man få via LSS förstås. Det är kanske det vi främst tänker på i det här webbinariet eller just nu. Men vi vill också ändå nämna olika former av stöd som man kan få på olika sätt. Så de viktigaste sakerna har vi börjat med. Att barnet får god vård och omsorg, det är det kanske allra viktigaste anhörigstödet. Men också då att
barnet får tillgång till samhällets stöd och till exempel då via LSS. Men inte bara det, utan man har, och det är också ett väldigt stort stöd om man som anhörig blir uppmärksammad och involverad i kontakten med handläggare inom socialtjänsten när man söker stöd enligt LSS, att man får bli respektfullt bemött och verkligen får vara en del i processen. Så det är också ett stöd. Att det finns ett anhörigperspektiv när man har kontakt med både kanske övriga socialtjänsten men också hälso- och sjukvården. Att man blir sedd och uppmärksammad som anhörig är också väldigt värdefullt för familjen, föräldrar, alla anhöriga. Alla vet, eller de flesta vet, att man är förälder till ett barn med funktionsnedsättning, så har man behovet av att ha kontakter med väldigt många olika professionella inom olika verksamheter, både kommun och region. Och det är mycket som ska samordnas och som behöver koordineras. Att inte bli lämnad ensam i det, att få stöd för att samordna och få till det här är också ett väldigt viktigt stöd. Sen behöver ju, kan man behöva, och olika naturligtvis i perioder av sitt liv, men också få tillgång till ett eget stöd som anhörig. Och att det också behöver vara utformat individuellt och att det är flexibelt så att det blir anpassat efter det som jag behöver just då. Kunskap är ett viktigt anhörigstöd och det handlar ju både om att få kunskap om barnets funktionsnedsättning och kanske medicinska behov, men också att få kunskap om vilket stöd det finns i samhället och vilka LSS-insatser man har möjlighet att söka. Så kunskap är en viktig del. Det här stödet som man får och behöver få från familj och släkt och vänner är självklart väldigt betydelsefullt. Du kan fortsätta, Maria. Du tog upp ekonomin när du visade den här blomman och att den påverkas på olika sätt. Så att få ett stöd för att klara sin vardagsekonomi och sin existens är också självklart viktigt. Många, som du också nämnde, Maria, föräldrar är ju i yrkesverksam ålder och då blir också arbetssituationen och stödet och förståelsen från arbetsgivare väldigt viktigt. Men också det här med stödet från samhället, att känna att det finns en kunskap och en respekt ifrån de man möter i samhället, både liksom arbetskamrater men också inom vård och omsorg och generellt i samhället, är sånt som väldigt mycket får betydelse för anhöriga och hur man liksom kan hantera sin anhörigsituation. Så stödet kan komma från så många olika sätt. Och på nästa bild så har vi tagit den här bilden som handlar om den nationella anhörigstrategin och vad de viktiga delarna är i den. Vi har väldigt glädjande så antog regeringen för 2 år sedan ganska exakt den nationella en anhörigstrategi. Den är 2 år gammal ganska precis då, och de här 3 punkterna är de som är de väsentliga i den strategin. Och då känner ni igen det från bilden jag hade innan. Där det viktigaste, eller det som står först, är att välfärdens insatser till den närstående faktiskt fungerar. Att också insatserna ges med ett anhörigperspektiv. Och sen slutligen, eller den tredje punkten, att anhöriga därutöver kan ha behov av stöd för egen del. Och
Den är 2 år gammal. Nästa bild visar sen att efter att den här anhörigstrategin antogs så har Socialstyrelsen fått uppdrag, 3 olika uppdrag som nu i höstas är färdiga och det finns rapporter på samtliga. Och då ser ni dem här. Det finns en rapport som handlar om stöd för handläggare att uppmärksamma och involvera anhöriga. Det finns en där man har tittat på hur ska vi kunna följa upp anhörigperspektivet och veta att faktiskt anhöriga får stöd. Och den tredje handlar om hur man kan och ska kunna jobba med att integrera anhörigperspektivet både inom hälso- och sjukvård och socialtjänst. Så att vi tänker att det händer mycket inom anhörigområdet. Det märker vi som jobbar med detta på daglig bas. Och det kommer till att hända mycket mer. Det är vad vi hoppas och tror på. Yrkesverksamma anhöriga. Där är stödet från arbetsgivare är väldigt viktigt och också både från arbetsgivare men också från kollegor, både stöd och förståelse. Och vi vet att för de som har möjlighet att jobba mer, har ett mer självständigt arbete, någon som har möjlighet till flexibla arbetstider och också flexibel arbetsplats och möjlighet att jobba hemifrån. Om man har en sån arbetssituation så är det ju ofta det är mer gynnsamt, det är enklare, det ger bättre förutsättningar att klara av att kombinera ett anhörigskap med en yrkesverksam, ett yrkesarbete. Man har tittat på det här med yrkesverksamma anhöriga och sett hur det ser ut och då framkommer det ju att det är väldigt många arbetsgivare som faktiskt helt saknar kunskap om att de har medarbetare som är anhöriga. Att det liksom inte finns något riktigt någon liksom formulär eller någon rutin för att faktiskt ta reda på det. Och vi vet också att det är inte ovanligt att medarbetare faktiskt också försöker dölja sitt anhörigskap. För om man har en känsla av att det finns en kultur på min arbetsplats där det riskerar att påverka mina karriärmöjligheter eller min arbetsmiljö negativt. Många arbetsgivare är inte medvetna om hur anhörigskapet hos någon av medarbetarna faktiskt också riskerar att påverka produktiviteten. Men att arbetsgivare behöver vara uppmärksamma på det för att också ge förutsättningar för alla att verkligen behålla kompetensen och inte se det här som en kostnad utan se möjligheterna i detta. Mm. Så arbetsgivarens roll i anhörigfrågor är viktig och kan säkert utvecklas mycket. Nästa bild har vi tagit upp det här med koordinatorstöd och vill informera om att NKA har haft ett 3-årigt projekt tillsammans med Socialstyrelsen där man har provat funktionen koordinatorstöd för föräldrar som har barn med funktionsnedsättning. Apropå det jag nämnde innan att det är väldigt många som man behöver ha kontakt med och att det inte är så lätt att samordna. Så den här funktionen har provats och den rapporten finns att läsa på vår webbsida. De här tre huvudena, figurerna som är lite till höger i bild, har jag tagit med från den delrapporten som vi skrev under projekttiden. Och den hade titeln Från kaos till struktur och riktning framåt. Och det var vad koordinatorerna väldigt mycket beskrev för föräldrar där det av olika skäl helt enkelt blir alldeles för mycket, alldeles för många bollar att hålla i luften och väldigt svårt att veta vilken boll som hör hemma var. Att det kan kännas som kaos.
när man får ett professionellt stöd att ordna bland alla dessa trådarna som både handlar om den egna delen som förälder men också barnets behov. Få hjälp att göra en struktur och en prioritering. Och sen med hjälp av koordinator få möjlighet att få, också få ett rent praktiskt stöd att ta steget framåt som kanske kan handla om att hitta rätt LSS-insats att ansöka om till exempel eller ringa och boka en tid hos någon. Så det var vad vi tänkte säga om stödet till anhöriga. Och nu kommer vi att gå över och berätta lite, både jag och Maria, om våra samlade erfarenheter kopplade till det här med att få stöd när man har ett barn som har intellektuell funktionsnedsättning. Och de tankar som vi har fått utifrån de samtal vi har haft. Vi har identifierat olika områden från berättelser som vi då har fått från möten med både föräldrar och andra anhöriga i olika sammanhang under lång tid. Och också både i vårt nuvarande uppdrag och som Maria nämnde innan så har vi erfarenheter av att arbeta med personer med funktionsnedsättningar också sedan tidigare. Och då har vi identifierat fyra olika områden som vi tycker känns angelägna att fördjupa oss lite grann kring. Och det är de här. Att be om hjälp. Att känna oro för sitt barn. Syskonsituationen. Och slutligen känslan av att inte ha kontroll. Då tänkte vi då sluta presentationen där och mer prata utifrån våra erfarenheter. Att be om hjälp, nu ska vi se, nu tappade jag bort mig här lite i min... vi börjar med att be om hjälp, för det tänker vi nog faktiskt är det som är det allra svåraste. Och det är ju inte bara svårt om man har ett barn med funktionsnedsättning. Det är svårt att be om hjälp för de allra flesta utav oss. Vi vill kunna vara självständiga och vi vill kunna klara vår egen vardag. Och det tar tid att inse och också acceptera att man behöver be om hjälp, att man behöver stöd. Och det tänker vi är väldigt viktigt att komma ihåg för alla professionella och även andra när man känner någon som är i den här situationen. Att komma ihåg det, att det tar lång tid och är en lång process. För det betyder att när man väl ber om hjälp, då har man ofta också egentligen passerat gränsen för vad man egentligen orkar. Och behovet av att faktiskt få ett gensvar, att faktiskt få stöd när man ber om hjälp blir ju också då lite mer akut. Allt det vi säger nu är naturligtvis, gäller förstås inte alla och alltid, så det hoppas jag att alla är med på. Men det här är det som vi ändå ser som väldigt vanligt. Och också att alltså, det är en lång process att be om hjälp och den processen ser ju väldigt ofta olika ut också för de två föräldrarna. Att det kan man går olika snabbt i den processen. Och det, vi vet också att det ofta är en känslig fråga att ta upp med föräldrarna som kanske mor eller farföräldrar eller som vän eller så, att fråga om det här, är det inte dags för er att söka stöd eller så. Och det handlar mycket om att man vill inte att föräldrarna ska tro att man kritiserar dem eller att de ska få känslan av att man inte tror att de klarar av sitt eget barn.
För att den känslan, att inte kunna ta hand om sitt eget barn, den ligger ofta väldigt nära. Och så här krävs en väldigt hög lyhördhet och också kanske en timing, både från professionella och andra anhöriga. Och också betydelsen av att inte bara få information om vilket stöd som finns att söka vid ett tillfälle, utan det här behöver man höra vid olika tillfällen och vid upprepade tillfällen och ta till sig stegvis. Och kanske också få informationen på olika sätt. Vi vet att det har väldigt stor betydelse för föräldrar att höra andra föräldrars berättelser och erfarenheter. Och det kan man ju få på olika sätt i föräldragrupper eller liknande. Och vi har också en del på vår webbsida med föräldrars berättelser om hur det är att söka stöd och hur det har blivit liksom sen. En annan sak som vi tänkte, vi hör många föräldrar som säger att alla tjatar om att jag ska be om hjälp, men när jag väl gör det så tar det så lång tid. Apropå det här också att man väntar så länge. Föräldrar beskriver också ofta känslan av att bli ifrågasatta i sitt föräldraskap när man väl har tagit steget att göra en ansökan. Och vi vet ju också att det krävs både tid och kraft och kunskap faktiskt för att göra en ansökan och också att veta vilken ansökan som är den som är aktuell. Och att det, när man också gör den här ansökan så behöver man ju många gånger, eller ganska ofta, liksom belysa vad barnets utmaningar och vad barnet inte kan och klarar av. Man behöver betona det och det är jobbigt och känns liksom motbjudande att behöva kanske också sätta ner det på skrift. Många hör vi ju också som där man kanske har fått någon beviljad insats och funderar på att man kanske skulle vilja göra någon ny ansökan. Att man faktiskt drar sig för det. Dels av rädsla för att få avslag på det man redan har. Det är en sak som har kommit som vi hör mer de senaste åren. Men också och koppla till att få avslag, att utsätta sig för risken att bli ifrågasatt ytterligare, att nej, men det här behöver du nog inte alls, eller så jobbigt kan ni väl ändå inte ha det. Något annat vi tänker på är och det kanske framförallt gäller de föräldrar som har barn där, som har stora medicinska behov, där det kan vara medicinskt komplicerat, att man tänker hur ska någon annan kunna ta hand om mitt barn och alla de här olika momenten som måste göras när jag faktiskt känner mig ganska osäker själv. Och det är också om man har barn som har behov som är annorlunda, så blir det ju ofta, är det ju också mycket svårare för andra anhöriga, släkt, vänner, grannar att erbjuda sig att vara barnvakt och så, för att man faktiskt inte riktigt vågar ta ansvar. Och då är det ju många gånger lättare om man har fler barn i familjen att man kan hjälpa till på det sättet. Och att hjälpa till på andra sätt är också något, apropå att ta emot stöd, som många föräldrar berättar hur otroligt tacksamma de blir av när någon utomstående bara hjälper till, bara erbjuder sig utan att man behöver be om det. Och det kan vara det lilla, det kan vara att komma med middagen eller hjälpa till att åka och handla eller ta hand om syskonet eller så. Att det blir väldigt betydelsefullt i en tuff vardag. Att söka stöd är en process. Vi uppfattar att det är ju ofta lättare att söka stöd när barnet själv har blivit lite större och
Och att det kan vara också, man har med den här aspekten att det blir roligt och intressant och positivt för barnet själv att komma hemifrån och träffa andra kompisar och göra saker som är roliga. Det hörde vi också i filmen inledningsvis hur betydelsefullt det kan vara. Och det, så att den, när barnet är äldre så kan den, det blir liksom också ett sätt som gör att det är lättare att söka stöd. Det är lite inte lika naturligt när barnet är mindre. Men vi ska också komma ihåg att för många ungdomar, barn och ungdomar med intellektuell funktionsnedsättning så är det inte säkert att de själva ser behovet, och det kan också vara så att man har svårt för förändringar och att man kan bli orolig av nya saker. Och det tror jag också är, det ställer stora krav på oss professionella att förstå det, för då blir det ju ännu tuffare för familjen och föräldrarna att verkligen ta beslutet om mitt barn faktiskt inte riktigt vill. Sen påverkar ju skillnader i vår livsåskådning och olika kulturella sammanhang och vad omgivningen har för förväntningar och synpunkter är också sånt som verkligen påverkar hur lätt är det att be om hjälp. Så det var ganska mycket om det här, den här svåra saken att be om hjälp. Oro för barnet var vårt nästa tema och det är väl något som de flesta föräldrar generellt kan känna igen sig i, att man, att det är lätt att oroa sig för sina barn. Och så är det förstås också om man har ett barn med intellektuell funktionsnedsättning. Man vill ju ge barnet de allra bästa förutsättningar, både vad gäller den personliga utvecklingen men också kring hälsa och välbefinnande. Och oro kan man känna på olika sätt. Oro att, för att inte vara en bra förälder, att inte räcka till, att inte kunna göra det bästa för sitt barn, för att man inte orkar, för att tiden inte räcker till, för att man aldrig får sova, för att man oroar sig för framtiden och så vidare. Man kan också känna oro, man söker stöd, att faktiskt insatsen inte ska beviljas och att barnet ska gå miste om betydelsen av en insats och träning tillsammans med personal som både har erfarenhet och kompetens och kanske pedagogiska resurser materiellt. Och likaså att man kan känna oro att insatsen verkligen ska ha bra kvalitet. Oro för att inte personalen som ska ta hand om mitt barn har rätt kompetens och kan möta barnets behov av hälso- och sjukvård och utveckling. Så oro för barnet är en viktig sak vad gäller kopplat till det här med att söka stöd. Ja, Maria, tänker du något på de båda första, eller vill du gå vidare till de två andra temana? Det är ju mycket som känns igen, och jag tycker du har lyft viktiga saker, och att man kan också som professionell börja fundera på det här med att vad innebär det att söka hjälp, liksom. Det tycker jag fick med mig. Vi har funderat på två ytterligare teman som ofta återkommer i kontakten med föräldrar. Och det tredje temat då, förutom de här månaderna tog upp om att söka hjälp och oro för barnet, är syskon. Om det finns syskon i familjen. För när familjen inte får det stöd som den behöver så påverkas ju hela familjen, naturligtvis också syskonen. Och det här känner alla föräldrar. Man har en stor oro för det också, och man har ett lite ständigt gnagande dåligt samvete för att man inte ska räcka till för alla sina barn. Men återigen då, när familjen kan få den här avlastningen, då kanske fokus kan vara på syskonet som inte har en funktionsnedsättning, så att den kan känna att den får tid och uppmärksamhet från föräldrarna. Och NK har en del kunskap om vuxna syskon och vad som när de har börjat fundera tillbaka på sin barndom, hur var det egentligen att växa upp i den här familjen? Och det finns också där några gemensamma liksom, saker som återkommer. Och det är ju det här att man hade en känsla av att man kom i andra hand.
att de egna behoven inte var lika viktiga. Det var någon annan som hade större behov helt enkelt. Och det här anpassade man sig till, för det förstod man ganska snart att så var det. Och jag ska läsa ett citat som ett syskon har sagt och skrivit i ett material som vi har. Så här säger det här syskonet, som då är vuxet idag. Jag är präglad av att alltid anpassa mig och stötta min omgivning. Ingen fråga hur jag mår eller vad jag mäktar med. Så det här beteendet kan liksom fortsätta upp i vuxen ålder. Något annat som många också tar upp, det här då att man behöver klara sig själv, man behöver bli självständig, man tar hand om sig själv och man vill inte vara till besvär och man sköter, man blir ett exemplariskt syskon. Det är ju naturligtvis jättebra egenskaper, men kanske inte när man är barn, utan då ska det finnas föräldrar också som kan ta ansvar. Något annat som en del vuxna syskon tar upp, det är att man kände sig lite ensam. Dels att man kände sig ensam utifrån att man kanske inte hade kompisar eller vänner som hade syskon med funktionsnedsättning. Så det blev lite, man blev lite udda och man kunde inte riktigt dela de här upplevelserna med någon annan. Men en del har också sagt att de kände sig lite ensam i familjen, för mamma och pappa och syskonen med funktionsnedsättning blev en liten grupp och sen så hamnar man lite vid sidan av. Något annat som också återkommer, det är det här att som liksom allting hänger ihop på ett eller annat sätt, det är att man också tog ansvar för sina föräldrar. För deras kanske känslomässiga tillvaro, till exempel att man inte gjorde något tonårsuppror, för det skulle mina föräldrar inte klara av när de redan hade så mycket. Men också att man hjälpte till mycket med syskon, att man blev den här lilla assistenten som det står i en kunskapssammanställning som vi har gjort. Jag tänker det här är ju också risker i att vara syskon så att säga. Och det är ganska bra tycker jag att vi vet vilka de är. För när vi vet riskerna, då kan vi också tänka på den andra vågskålen i vågen. Att tänka på vilka skyddsfaktorer man kan stötta syskon med för att det inte ska bli de här negativa konsekvenserna. Och då har jag tänkt på några sådana skyddsfaktorer som man kan ha med sig. Och det första tänker jag som jag tycker är skyddsfaktorn över alla i alla sammanhang, det är ju det här möjligheten att prata, möjlighet att sätta ord, möjlighet att erbjuda en miljö för barnet där man förstår att här kan jag visa vad jag känner. Mina känslor är också viktiga. Du kan uttrycka dem, du kan säga vad du tycker. Ibland kan det vara svårt som förälder att möta barnet i det här. Och jag tänker här kanske föräldrar, apropå stöd, så kanske föräldrar kanske behöver lite stöttning i detta. Hur ska jag bemöta mitt barn som kommer med så mycket frågor? Vad ska jag svara när jag kanske inte själv vet? Någonting som alla syskon tar upp, tror jag, det är det här att man önskar egen tid med föräldern. Små glimtar av kvalitetsegen tid med föräldern. Det behöver inte vara något märkvärdigt. Men att när syskonet kan känna att nu är mamma eller pappa min. Nu lyssnar hon eller han på bara mig. Och bråket med myndigheter finns inte med här. Som har med syskon att göra. Utan här får jag den egna tiden. Men då behövs också avlastning. För familjen. Någonting annat som jag tänker är en skyddsfaktor som jag kan rikta till föräldrar, det är att man tar ansvar för sitt eget liv som vuxen. Att man söker hjälp då, men också att man tar hand om sig själv. För det ger också en indikation till syskonet att det är okej att ta hand om sig själv. Mina behov är också viktiga. De är viktiga att liksom uppmärksamma och ta hand om så att jag mår bra. För då blir jag en stark person. Så det är också bra liksom, signal till barnet. Och sen någonting som jag tror alla känner igen sig i också, det är att möjligheten att få träffa andra syskon. Och det kan man ju göra på egen hand så att säga, men det kanske inte finns någon, man kanske inte känner någon annan, man kanske är den första i bekantskapskretsen i släkten som har ett barn med funktionsnedsättning. Så därför behöver vi också samhället ge förutsättningar för det. Med kanske syskongrupper att få träffas och leka tillsammans. Man kanske också pratar tillsammans och bara får känslan av att man inte är ensam. Så syskon skulle jag säga, det är någonting som är ett väldigt centralt tema som kommer upp när man möter föräldrar som har barn med funktionsnedsättning, om man nu har flera barn. Och den fjärde lilla temat som vi tänkte ta upp här också, det är det här, den här känslan. Och det kanske är mer de här existentiella frågorna, det är den här känslan av att inte ha kontroll.
Jag kan inte kontrollera mitt liv fullt ut. Det är någon annan som bestämmer över mig. Det kanske är myndighet Sverige som bestämmer över hur min tillvaro ska vara. Och när man har vänt ut och in på sig själv och berättat för vad man behöver för hjälp, så är det ändå någon annan som bestämmer om jag får hjälpen, så att säga. Och känslan av att man inte kan kontrollera det. Och den känslan är ju inte så bekväm, helt enkelt. Man vill ju ofta kontrollera saker. Mona har varit inne på det lite innan också, det här med att man inte har kontroll över den personal som hjälper mitt barn. Dels att jobbar personalen imorgon, eller ska den flytta någonstans, eller ska den sluta? Det kan vi inte ha kontroll över, men vi kan heller inte riktigt ha kontroll över hur omsorgen ser ut, utan där får man förlita sig på att det är bra. Och det här som jag tror också att många känner igen sig i, att det finns en oberäknelighet i den här tillvaron. Det kan plötsligt komma nya beslut från kommunen, nya riktlinjer som gör att plötsligt så ändras helgerna för korttidsvistelse, så vi får göra om hela vårt familjepussel. Eller det kommer någon ny lag som påverkar oss. Eller en pandemi. Så att känslan av att inte ha kontroll är också något sådant där centralt så tema som vi upplever när vi möter föräldrar. Ja, tiden går fort här, ser jag. Vi har berättat lite nu om hur anhöriga påverkas generellt av sitt anhörigskap och vilket stöd familjerna behöver och vad som finns. Och att man också påverkas på många olika sätt i sitt anhörigskap, praktiskt till känslomässigt, existentiellt. Därför behöver också det stödet som ges till familjerna vara på hela den här spektrat av stöd. Både praktisk, väldigt praktisk hjälp, men också känslomässigt hjälp. Att kunna mejsla ut tillsammans med någon annan kanske. Hur ska jag förhålla mig till den här känslan av icke-kontroll i mitt liv? Och det behövs också ett liksom stöd för det. Så vi hoppas att ni har fått till er kanske, eller bekräftelse på några tankar, men kanske någon ny tanke som har dykt upp. Så att vi tar gärna emot reflektioner nu, får vi se om vi har möjligt att fundera lite tillsammans. Eva, har det kommit in någonting? Tack så jättemycket, Mona och Maria. Jo, det har kommit in frågor och kommentarer. Jag har en här till exempel apropå koordinator. Är det inte viktigt att också uppmärksamma att lösningen med en koordinator inte löser grundproblematiken med att rättigheterna inte efterlevs? Gjorde det så skulle inte nya tjänster som koordinatorer anställas. Det är så väldigt sant och klokt, klok kommentar, så jag kan bara hålla med om den. Det som om allting fungerade som vi ville och att verksamheter kunde samverka det i den omfattning som vi egentligen vill att de ska göra och att stödinsatser beviljas och verkställs, så håller jag med om då behövs ingen koordinator. Men just nu har vi inte riktigt den situationen som jag uppfattar det. Och då tänker jag att koordinatorn kan göra en väldigt viktig insats också, att få syn på vad är det som faktiskt inte fungerar, vad är det för någonting där vi verkligen skulle behöva satsa för att lösa en situation som drabbar väldigt många föräldrar till barn med funktionsnedsättning. Jag tänker i den bästa av världen så behöver vi i framtiden inga koordinatorer för att det fungerar. Men just idag så är nog min uppfattning att det behövs för att också belysa och få fatt på vad är det för utmaningar vi har och hur kan vi få tips om och idéer om hur vi faktiskt kunde lösa det utan att det behöver kosta en massa pengar eller så, utan man kan få. Ja, det är min kommentar på den. Tack för det. Vi har också en kommentar här och fråga angående syskonskapet. Syskon i vuxen ålder är ofta oroliga om vad som händer om det händer föräldrarna något. Vem ska driva frågorna för syskonens rättigheter och tillgodose dem då? Faller det på mig och vad innebär det för mig? Många som är väldigt oroliga för detta. Ja, jag känner också igen det. Och där tänker jag att man behöver prata i familjen. Vilken stig man väljer att trampa just i den familjen och hur man kan lösa det
i sig. Så att ibland har vi upplevt också att det finns mycket förväntningar på vuxna syskon som man kanske som syskon tar på sig själv. Man tror att föräldern har någon förväntan på en, så är det inte så. Och så vågar man inte riktigt prata om det. Så det är väl återigen det här att våga prata om det. Hur ska vi göra här? För att det behövs omsorg om personer med intellektuell funktionsnedsättning i vuxenlivet, det vet vi ju. Och många gånger finns anhöriga där också som en del i ett stort nätverk naturligtvis. Men jag känner igen frågan. Ja. Jag vill säga en sak om koordinatorstöd. Mona, ska du bara nämna att det var ju ett projekt, men att det nu pågår i vissa kommuner så att man... Ja, just det. Det för var det, viktigt att du det jag nämner aldrig det. Sa. Nej. Det är ju helt riktigt att det är 10-tal kommuner i Sverige som erbjuder koordinatorstöd, och NKA fortsätter och om det finns fler kommuner, vi hoppas att det kommer att finnas fler kommuner som vill erbjuda detta stödet, och då finns NKA med som stöd för nya kommuner. Tack. Det var... Vi har ytterligare en fråga. Att se sitt barn lida av ofrivillig ensamhet och utanförskap på grund av svårigheter med sociala koder kan vara påfrestande för föräldrar och vårdnadshavare. Vilket stöd finns i detta avseende? Ja, det var inte så enkel fråga. Vi tänker. Ja, förlåt, ja. Nej, jag tänker att det kan ju behöva det, att kunna svara bra på det eller bättre, så skulle man ju behöva veta mer naturligtvis. Men både att det kan finnas stöd från sjukvården i på vilket sätt man kan ge stödsamtal eller så, men också insatser från kommunen som till exempel kontaktperson för att hjälpa till med det. Ja, det var vad jag tänkte. Vad tänkte du, Maria? Men jag tänkte också så här, för att vissa frågor kan ju vara lite svåra att dela med andra. Det här kan ju vara en sån så kallad kanske tabubelagd fråga som man inte säger det första. Därför är det så viktigt att föräldrar kan träffas i trygga sammanhang och kanske lyfta sånt här. För det kan ju vara, alltså förälder kan det ju vara ett sätt att ändå få säga det här och kanske få stöd från andra som upplever något liknande. Och jag kan skjuta in där att ett sätt kan ju också vara att vara medlem i FUB och ta kontakt med sin lokalförening. Vi har till exempel inom FUB medlemsrådgivare, och här har jag en kommentar just från en medlemsrådgivare som skriver att som medlemsrådgivare inom FUB får jag ofta höra att det är så skönt att prata med dig, för jag behöver inte förklara mina känslor, du vet hur det är. Det kan vara en orsak att inte söka hjälp, skriver hon här. Det kan också vara en annan aspekt. Jag vill också nämna det att det här webbinariet har spelats in, så det kommer att gå att se i efterhand. Vi kommer att skicka ut en länk till webbinariet inom kort. Och sen har vi fått också frågor om deltagarna kan få ta del av er presentation, Maria och Mona. Absolut. Jättebra, men då ser vi till att vi skickar ut det också tillsammans med länken till det inspelade webbinariet. Vi ska se här om vi har någon ytterligare fråga. Går NKA ut till kommunerna om att de kan ge stöd till uppbyggnad av koordinatorer? Och det fick vi väl svar på egentligen av dig. Ja, vi försöker sprida det på olika sätt. Så svaret är ja. Man kan gärna ta kontakt med mig om det är något specifikt man vill. Eller något, om man önskar att jag informerar eller tar någon särskild kontakt, så är ni väldigt välkomna att kontakta mig. Ja, vi har fått ytterligare frågor. Och jag tänker som så här att vi besvarar dem från FUBs sida och tar kontakt med er på NKA om det är något vi behöver hjälp med. Och skickar även med det i det utskicket som vi kommer göra till deltagarna i det här webbinariet. Nu lämnar jag över till dig, Anders. Ja, och klockan är 14 så vi ska väl runda av. Och jag vill framförallt tacka Mona och Maria för föredraget. Det,
Jag är ju själv pappa till en son med IF, och det är ju mycket man känner igen sig i. Jag vet också för många föräldrar så är det, ja, men det är en tuff situation, och ofta handlar det ju inte bara om när barnet är ett barn, utan det här är ju ett livslångt perspektiv. Också den här frågan som kom upp på slutet när det gäller syskon till en person med IF, så är det ju saker man behöver prata om och få stöd kring. Men ett jättetack till er för föredraget idag, och också ett jättetack för det arbete som ni gör på NKA. Det är ju otroligt betydelsefullt, både att lyfta upp anhörigperspektivet men också visa på vägar till stöd för anhöriga. Från FUBs sida så vi uppmärksammar ju att LSS fyller 30 år i år. Vi ser ju tyvärr att det har blivit tuffare och tuffare att få insatser och få det stöd som lagen egentligen ger rätt till. Så den kampen fortsätter. Jag ska också säga tack till er som har varit med och lyssnat på seminariet idag. Vi kommer ha fler seminarier framöver och en hel serie i höst också. Så titta gärna på FUBs hemsida för att få information om kommande seminarier. Där kan du också bli medlem om du inte är medlem i FUB. Så kom gärna med i vårt arbete. Med det här, hörni, tack för idag. Tack Mona, Maria, tack för alla ni som har varit med och lyssnat på seminariet. Hej då! Hej då! Hej då! Hej då!